han ser död. Ser du han eller? Ja. Alltså ofta de inte hör. Nej, jag tänkte det. Det var två år där, men fan, det är inte värt att stanna så han den andra kommer att skjuta oss. Han ligger ju ännu! Vad i helvete? En innanför. Ja. Han bara satt och kollade på oss. Tror inte vi såg han. Medkit. Jävlar. Var är han? Död. Död han. Ja, nu. Johan. Nej, han kommer här. Han kommer här. Han kommer nu. De är vid stenen där uppe. Det är några som stannar här. Mm. De kör förbi mig. Jag är i ryggen på dem. Jag har inte mycket skott. I need it som ammo. Come on. Jag drar nu. Jag fick två. Landa på en sån där. Där nej. Det gör den. Snyggt. Varför gjorde den det? För jag sköt långt bort ifrån dig. Var det landa bilen åt helvete? Den landar på en container. Och den står med bakhjulen nedanför. Men den är fyrhjulsdriven va? Det går inte. Går inte att hoppa upp då så. Alltså går inte hoppa. Har ni en granat som ni kan kasta på här? Smak. Den är fyrhjulsdriven för då borde den ju dra även om. Får jag testa sitta den här då? Nja! Bra! Oh, yes! Oui! Gick! In. Eller snabbt. Wee! Jävlar! Bobby Toppy! Jag är död. Jag är död. Jag med. Jag är knockad. Fuck! Vad fan, jag tror den där bilen var säker. Vad djur? Vi tar ju dem, vi måste ta dem här. Vi körde annars. Såg oss. Det är några bakom lådan med, som han skjuter mot. Igen. Döda. Alla eller? Åh jävlar, där satt den. Han ville jag. Spring nu va. Jävlar. Fucking min jävlar. Det är några rakt framför oss. De är i vattnet. Sen S. Den blir det jävla... Fick jag. Det är S.
pushing you. Båda, båda. Knockade. Försök hitta sista killen istället för att döda han. Ja, han är där. Han kommer hila honom. Skjut, skjut, skjut. Bara skjut.